Den stora köttrean började idag. 2500 ton erbjuds svenska folket, drygt 3 hektar per medborgare, till priser som ligger 20-30% lägre än normalt. Förra gången, för 3 år sedan, fick reaköttet kritik, men den här gången är det bättre. Rapport har provhandlat, provstekt och provsmakat. Rusning redan på morgonen för att komma åt godbitarna. Det mesta är köttfärs. Men här finns också högrev, ytterlår, fransyska, rostbiff och entrecôte. Nej, jag har inte råd att köpa sådär vanlig vanliga affär, men jag tänkte att jag får offra det idag då, men det är inte billigare. Hur mycket kommer det handla? Jag vet inte, jag har några hundralappar med mig. Får se. Har du hundra eller tre kanske? Ser det bra ut? Man har lärt av misstagen från förra köttrean för 3 år sedan, då köttet var styckat i fryst tillstånd och ben och senor fanns med. Nu är allt sånt bortskuret och därefter fryst i 1 kilos förpackningar. Är det rent oxkött det här? Det är rent oxkött. Vi köper med oss 1 kilo köttfärs för att titta lite närmare på det tillsammans med köksmästaren här. Men vi tinar köttet först. Det blir faktiskt bäst så. Hur tycker du att köttfärsen ser ut nu då? Jo, jag tycker den ser bra ut. Men jag undrar ändå om inte folk tycker att det kanske är lite i fetaste laget. Och det syns ju väldigt väl när det är så här grovmalet, tycker jag. Köttfärssås och sådana här saker är väl lätt att göra på det här. Det blir väl säkert väldigt bra. Men köttbullar och vad man ska göra, köttgrotta, kålholmar och så vidare. Jag tycker det är lite väl grovt. Hur gör du när du testar kvaliteten på det här? Tittar och luktar och smakar eller vad gör du? Det här, jag har luktat på det. Det luktar väldigt gott. Det luktar väldigt fint. Det luktar väldigt färskt. Jag tror inte det har varit fruset så länge. Så jag tittar här om det fanns några senor i det som var nedmalt så här. Det skulle man kunna tro då kanske. Men det är faktiskt inte så mycket utan det är nog... lite mera fett i det. Och det är säkert, syns också på färgen, att det är ungt kött. Va? Kan vi steka en bit och se hur det ser ut då? Ja, ska vi. Vad kan vi göra med den här köttfärsen tycker du? Ja, det finns ju mycket att göra. Själv har jag gjort här bara en liten hackeböff som vi kallar det för. I och med att köttet är så grovt, så lite fett. Och bara kryddat det med grovmalen vitpeppar och salt. Steker den i smör, steker med lite lök. Steker den här väldigt lätt. Så att vi kan känna på smaken och den. Ska vi smaka på det här då? Ja, tycker jag. Jag tyckte det smakade lite gott. Jättegott. Väldigt fint.